Okej, det här då, det andra tricket är hur ni kan vinna en öl ute på krogen. Så här har vi med oss Jenny. Och vi ska göra ett trick för dig här. Mm. Så du ska bara få välja ett kort, eller ta bara ett kort. Om du håller ut din hand, så gör vi så här. Så tar vi, ska se här då, ruter 10. Mm. Och vi tar den och så lägger du andra handen på, över den. Precis så här. Så tar vi nästa kort här då. Spaden är. Precis. Nu ska jag byta plats på de här då. Mm. Om jag lyckas med det utan att du märker det, så vinner jag nu. Är du med? Mm. Klart. Men det var ruter 10. Ja, och du har? Ha, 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 ha.